Rensning och titta på Levon Pachajan, vill ha bollen, kommer ett skott och den sitter i mål! Har ni sett? Det är helt otroligt! Vad är det för mål vi får på Södertälje fotbollsarena? Fredrik Holster! Oj, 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 oj! Han tittade upp mot Levon Pachajan som var fri länge och väl borta på högerkanten. Men han avslutar själv från, vad kan det vara, 40 meter. Otroligt vackert, titta här. Ja, det är så fint, där sitter den. Och Tommy Naurin kan inget göra, kanske en lite ställd av solen också. Och det är lite roligt för spelare som har förflutet i